här storyn är så stark så att jag ville göra någonting mer med den, eller värd mer. Så jag skickade den till 2 stycken filmfestivaler i Hollywood. Jag har aldrig skickat till filmfestivaler tidigare. Och så tänkte jag, jag är lite kaxig, så jag körde den till Hollywood. För jag vet att där jobbar man med VR-teknik och allt det här, för man pratar mycket om det. Och det gick ganska bra. Jag vann båda tävlingarna. Och då blev det lite mer skriverier om det här. Så att man ska skicka filmer till Hollywood och man ska skita i det. Så jag var i Hollywood och gick på röda mattan och hämtade hem ett pris. Och det är väl något man har med sig här i livet. Sen dess så fick jag blodad tand och skickat in till lite fler filmfestivaler. Och jag har vunnit lite nomineringar och vunnit ett pris i Calcutta. Och så den har spridit sig lite runt om i världen, vilket jag tycker är kul.